Och tack för det. Håkan Frank heter jag, är ordförande i social- och utbildningsnämnden i Ludvika och tillhör Moderaterna. Jag tycker det fungerar bra i skolan. Det finns ju alltid problem så att säga som man kan lösa och göra på ett bättre sätt så att säga. Men i stort så fungerar det väldigt bra. Det är ju inte bra att vi har köer till SFI, utan att det är bra om man så snabbt som möjligt kommer in i en språkutbildning. Helst från dag ett när man kommer så att säga. Men vi har tyvärr köer just för stunden då. Så vi får försöka att lösa det inför nästa år, att vi kan få en smidigare ingång så att säga. Att vi får kanske fler lärare och fler som håller i utbildningen. Jag ska inte säga i lokalerna tror jag inte problemet, utan problemet är att vi har svårt att få lärare som kan utbilda svensklärare så att säga. Jag håller med dig att hur kan lösa? det är svårt alltså, att du måste ju ha tolkhjälp ofta när du ska vända dig till myndigheter för att lösa dina problem, och helst ska man ju ha ett läge där man själv kan kontakta myndigheten och göra sig förstådd så att säga på svenska, men dit har vi inte kommit än. Vi måste ju försöka lösa det, att vi får fler lärare som kan ställa upp så att säga, och att man snabbare kommer till undervisningen. Jag håller helt med dig att det är ett bekymmer att vi har det här problemet som vi har. Vi hoppas ju att vi får en bättre integration så att säga från om man säger från ax till limpa då, att du snabbt kan lära dig språket och att du kommer in i aktiviteter så att du på sikt kan uppnå en egen försörjning. Hur fungerar integrationen på skolan? I skolan tror jag det är ganska bra integration. Alltså sen finns det ju alltid bekymmer. För många som kommer hit och de blir placerade i en klass, och att de så att säga alla kamrater kan ju svenska språket, och de som kommer in då utifrån de har ju svårt att hänga med eftersom de inte är språkkunniga på svenska. Vi hoppas ju verkligen att vi har många ungdomar så att säga som utbildar sig och sen stannar kvar här givetvis. Sen hoppas vi att det finns sysselsättning åt dem också. Ja, nej, men vi har ju ett bekymmer då när det gäller förskolan att jag har ju full förståelse för det i och för sig då att de som kommer hit från ett annat land, att de vill gärna vara i en förskola där de har kompisar och att föräldrarna känner varandra, men det försämrar ju integrationen att det kanske är 100% invandrare i en förskola och 100% svenskar i en annan, utan det är bra om man får en spridning, att på förskolan är ju tanken att du ska lära dig språket i första hand och även ha en utveckling så att säga som barn där, så att förhoppningen är ju att föräldrarna tar sitt ansvar och att man söker sig till förskolor där det inte bara är invandrarungdomar utan där det är blandat mellan svenskar och invandrarungdomar. Tusen tack. Tackar jag.